i tvåan efter nyheterna. Klockan är 9 och här är Aktuellt. Soldaterna i Ukraina väntar på klartecken för vår offensiven. Vårt team rapporterar från frontlinjen. Såväl stridsvagnsbesättningar som krypskyttar som soldaterna i värnen. Alla säger ungefär samma sak, skickar samma signaler. Man bara väntar och förbereder sig på att ordern ska komma att motoffensiven har börjat. Är hungriga barn föräldrarnas fel? Debatt mellan krönikören Lena Andersson och Aftonbladets Erik Rosén. Och översvämningen i Tornedalen har nått sin kulmen, men vattnet står fortfarande högt. Där borta har vi min mosters stuga och mina kusiner. Och, ja, de började fara mitt i natten för att vattnet steg så snabbt. Välkomna till Aktuellt. Och vi ska börja ikväll vid gränsen mellan Ukraina och Ryssland, där ett större angrepp genomförts mot ryskt territorium. Ja, i regionen Belgorod så ska en gränsstation och även orten Kozinka har intagits. Och just där så har de här bilderna tagits. Två ryska oppositionella grupper som strider på Ukrainas sida säger sig ligga bakom attackerna. SVT har varit i kontakt med en av grupperna. Och en talesperson uppger att syftet är att skapa en demilitariserad zon för att förhindra rysk artilleribeskjutning. Det ryska försvarsdepartementet bekräftar angreppet men skyller på ukrainska sabotörer. Och enligt guvernören i Belgorod så har ryska säkerhetsstyrkor satts in för att skydda området. Och här finns nu Roger Djupsjö, major inom Försvarsmakten. Välkommen hit. Tack. Vi ska alldeles strax prata om vår offensiven. Men allra först, hur reagerar du på det här angreppet inne i Ryssland? Ja, det är ganska oväntat att man lyckas med det. Men vad det är för någonting, det får man helt avvakta ett tag och bedöma liksom vilken storlek det har och vilken kraft det har egentligen. Så att säga. Så att jag tror det är för tidigt att säga att det är någon del av vår Med det så tackar vi för oss. Imorgon är Aktuellt tillbaka. Ha det bra tills dess. Hej då.